Jag heter Rickard Eriksson från Varberg. Jag startade Lunarstorm en gång tidigare. Du tror att du säger Lunarstorm, för att jag tror att alla andra säger Lunarstorm. Det kan uttalas på 3-4 olika sätt och jag har egentligen inte brytt mig om att på något sätt styra folk rätt. Jag har kallat det olika också. Vad finns det för olika sätt att uttala det? Lunarstorm, Lunarstorm, Lunarstorm och sen några till jag inte kommer på. När kom du första gången i kontakt med någonting som du skulle kalla för internet? Det var på Halmstad stadsbibliotek 1996, då jag satt där och upptäckte internet för första gången. Jag tyckte det var väldigt fascinerande, men ganska tråkigt. Det fanns inget att göra överhuvudtaget. Men du hittade masskommunikation via telefon långt innan det? Ja, 89 så startade jag min första BBS och det var egentligen då fascinationen startade för kommunikation via nätet. Att på något sätt att bakom varje skärm satt i en människa och med hjälp av modemet så kunde de här skärmarna eller datorerna kommunicera. Och det var helt fantastiskt. Där satt jag i Varberg och kunde överbrygga geografiska avstånd. Kunde nå andra svenskar och kunde nå människor från hela världen. Precis. Vad var det du gillade med de första BBS:erna som du upptäckte? Det var just gränslösheten, att man kunde nå andra sorters människor. Speciellt jag som kommer från en liten småstad. Folk med roliga intressen överhuvudtaget. Vad hade folk för intressen då? Ja, tyvärr var det lite begränsat på den tiden. Det vill säga att, om man ska vara lite elak, att det var väldigt mycket datanördar som använde de här verktygen. Därför att det var ganska dyrt och ganska krångligt att komma in på de här systemen. Så det tenderade att handla mycket om programmering och Star Trek. Vad var dina BBS då som du startade? Jag var ju mer fascinerad av egentligen allt det andra som människor diskuterar. Så jag försökte ju få till det där och lyckades ganska bra så att folk skulle börja diskutera allt som är intressant i det vanliga livet. Allt ifrån sjukdomar, husdjur, bra filmer och så vidare. Och inte bara de här nördiga ämnena. Men jag var ju begränsad i målgruppen. Det var ju fortfarande bara unga, datornördiga pojkar som höll på med det här. Och hur gammal var du när det här hände? 15 år startade jag min första BBS. Och vad heter den? Wayne's World, efter den mytomspunna filmen som jag har sett i efterhand och tycker jag är riktigt usel. Du, som många andra, man har ett första användarnamn som man inte riktigt kan stå för i efterhand. Jag har i nästan alla år kallat mig för Rick, vilket inte funkar idag därför att det är ett vanligt engelskt användarnamn, amerikanskt. Så jag kan i princip inte heta det längre, men innan dess hette jag Dwayne Wayne efter jättedålig tv-serie. Du väljer konstiga kulturgrejer som du inte riktigt gillar för att identifiera dig. Jo, jag tyckte de var häftiga då, men jag inser ju nu att det var inte alls häftigt. Varifrån kom idén till Styleplace? Det var väl egentligen att jag hade ju en vision, jag drev BBSen, om att man skulle kunna ta bort mycket av det här krångliga som fanns i de här kommunikationssystemen. Ta bort alla förkortningar, alla datoruttryck som kan tänka mig att de som byggde det här och de som ledde den här världen tyckte det var lite häftigt att ha egna begrepp, att på något sätt isolera sig lite grann och ha en egen värld som ingen annan kunde titta in i eller begrepp. Medan jag försökte egentligen att göra någonting åt det så att det skulle kunna bli bredare. Och jag gjorde så gott jag kunde under BBS-åren, men det var ju fortfarande en begränsad målgrupp. Vanliga människor hade inte tillgång till de här dyra modemen och var kanske inte beredda heller att bränna 5000 i månaden på telefonräkningen för att hänga på de här systemen. Utan det var egentligen först när jag kom i kontakt med internet och såg att det fanns lite sätt att kommunicera på internet på den tiden, vid 96. Du kunde chatta på IRC med en programvara, du kunde skicka e-mail med en annan programvara och du kunde diskutera i Usenet, newsgrupperna, med en tredje programvara. Men det var fulla med knasiga, konstiga, obegripliga datoruttryck och ganska otillgängligt. Som sagt, du var tvungen att använda flera programvaror. Det fanns inget integrerat relationsverktyg överhuvudtaget. Så man kan säga att jag flyttade min BBS till internet. Riktigt så enkelt var det ju inte, utan de programvarorna som fanns, de gick inte att använda på internet. Utan jag fick börja om från början med HTML och databaser och liknande. Jag fick lära mig utveckla för egen hand. Jag tycker faktiskt programmering är det tråkigaste jag vet. Men det var ingen annan som kunde göra det åt mig, så jag fick utveckla mitt första sociala medium. Så
att säga, på webben. Själv. Och det var Styleplace? Det var Styleplace. Och varför hette det Styleplace? Jag vet faktiskt inte. ganska lustig stavning. S-T-A-J-L-P-L-E-J-S. Jag vet inte om jag... Jag tror möjligtvis att det kommer från en Varbergsgrupp som heter Vildsvin som gjorde en låt som hette Felstyle. Som just där de stavade style på det sättet. Det kan hända att det kommer därifrån. Men varifrån kom det här att du tänkte jag ska bygga det här? Tänkte du att det skulle vara en affärsgrej eller tänkte du att det skulle vara en tjänst för människor som använder internet? Jag hade ingen som helst kommersiella idéer eller tankar kring Styleplace eller Lunarstorm från början, utan jag gjorde det som jag tyckte var rätt. Jag tyckte det var roligt att samla människor och se hur de interagerar. Vad är det för möjlighet som uppstår? Vad är det för konflikter som uppstår? En slags amatör-socialantropologiskt intresse. Det var det som var fascinationen. Och sen, jag tyckte det här var ganska självklart. Att det här borde alla hålla på med hela tiden, mer eller mindre. Och jag hade inga tankar alls på att starta ett företag. Det var egentligen först efter 4 år drev det här som ett enmansband. Det var först då när jag kom till ett vägskäl när jag hade alldeles för mycket användare som ville in på sajten. Men inte kunde det. Vi kunde ta upp emot en halvtimme att bara logga in på sajten. Och det vet du själv idag, om man skulle stöta på det på en internetsajt idag så skulle man ju dra illa kvickt. Men det fanns någonting där inne som var unikt, som lockade väldigt mycket. Och det kanske man kan kalla för efterfrågan i kommersiella termer. Jag hade helt enkelt inte servrar för att ta emot dem. Det var till och med som så att den stackars server jag körde Styleplace på, den på somrarna, så började den låta väldigt konstigt på sommaren och då fick jag öppna fönstret. Och en gång brann den faktiskt upp till och med. Och jag hade en gammal backup som tur var. Väldigt gammal. Men var vi någonstans? Ja, nu, i början i Styleplace så frågade du pratade om att du inte hade tänkt att det skulle vara kommersiellt. Nej. Jag kom till det vägskälet antingen lägga ner den därför att jag kunde inte ta emot användarna eller göra om det till någon form av kommersiell verksamhet så att jag skulle kunna köpa in fler servrar, helt enkelt bygga ut i större lokaler så att jag kunde ta emot de här användarna som jag faktiskt inte kunde släppa in överhuvudtaget. Tjänade du pengar under de här åren? De här 4 första åren, jag tjänade inte en krona. Utan jag var lite kreativ, jobbade på en webbyrå och ja, jag övertalade en av kunderna att han måste ha en jättestor server till sitt lilla intranät. Som han naturligtvis inte hade något som helst behov av. Där la jag in Styleplace. Och ja, han var faktiskt vd för skotillverkaren Björnborg. Och han blev sen vd för Lunarstorm. Så det är glömt och förlåtet nu. Han vet om det. Hur många användare hade Styleplace? Styleplace hade som mest 43 000 medlemmar innan jag var tvungen att säga stopp. Så det fanns ju ett uppdämt behov där. Och när jag då skulle göra om det här till kommersiell verksamhet, då kunde jag ju plötsligt öppna upp dörrarna. Och då exploderade det ganska fort. Jag tror första året 700-800 000 användare. På Lunarstorm? Ja. Varifrån kom namnet Lunarstorm? Det är från min exfru. Hon kallar sig nämligen det på Styleplace. Det var hennes alias. Så då, men ni var ihop medan Lunarstorm fanns? Ja. Så du behövde inte liksom gå till jobbet varje dag och se ditt... Nej, nej. Hur känns det idag då? Hur känns det namnet idag? Lunarstorm? Jag får sån fråga alltid. Hur tänker du idag kring det namnet? Varför fick hon ge namnet till hela företaget? Jag uppkallade Styleplace efter min dåvarande flickväns alias. Förlåt, du menar Lunarstorm? Ja. Jag uppkallade Lunarstorm efter min flickväns smeknamn på Styleplace. Det var helt enkelt, jag behövde ha ett nytt namn för jag tänkte att nu när det blir en kommersiell verksamhet, kanske någon gång i framtiden blir internationell, så ska det funka lite bättre än den här försvenskade, ganska fula Styleplace-stavningen. Men framförallt för att markera ett nyskifte för medlemmarna att nu blir det lite bättre.
Så jag valde det som ett namn. Ganska bekvämt. Jag tyckte det funkar. Klingade bra. Har tydligen sitt ursprung i Maya-kulturen där Blue Lunastorm motsvarar ungefär månaden maj som en slags stjärntecken. Och den månaden, den flickvännen var för dig. Så det var lite okult? På något sätt. Även om jag är totalt ointresserad och sånt. Ja. Men var det fortfarande bara du då när det blev Lunastorm? Nej, då fick jag möjlighet att kunna rekrytera några av de mest inbitna Starplace-medlemmarna som också var duktiga programmerare. Och knöt till mig en viktig del av näringslivet i Varberg, entreprenörer. Och vi ville bygga upp en rejäl medlemsstock så att vi skulle kunna börja tjäna pengar på det som vi trodde vi skulle finna intäkter i. Det vill säga att medlemmarna betalade för någonting själva på sajten. För digitala tjänster och annonsmöjligheter. Men då behövde vi bygga upp en rejäl medlemsstock först. Och då behövde vi ha lite kapital för att köpa in lite mer servrar. Och betala några stycken löner till de här utvecklarna som skulle ta fram då nästa generation Starplace. Det vill säga Lunastorm. Men så hände ju något i världen. När vi behövde få in lite riskkapital så kraschade internet, dotcom-boomen. Massa svenskar förlorade mängder av pengar på Ericsson-aktier. Och ja, i princip sa man att man höll på med internet så skrattade folk åt den. Och jag kom med min tanke om det sociala mediet, eller communityn som det hette på den tiden. Att det här kommer bli jättestort. Det är ett fantastiskt sätt att tjäna pengar på annonser. Här kan du målgruppstyra. 18-åriga flickor från Säffle som gillar ridsport exempelvis. Något helt nytt för branschen. Men varken IT-branschen eller mediebranschen förstod sig på det här och det blev kalla handen. Istället fick jag in en liten slant pengar från livsmedelsbranschen i Varberg, rederinäringen i Norge, scoutrörelsen i Taiwan och gud vet vad, fastighetsbranschen i London med. Och vad la ni de pengarna på i början? De la vi på servrar, personal. Helt enkelt göra tjänsten ännu bättre. När Lunastorm lanserades, det var vid millennieskiftet, vid tolvslaget. När alla andra stängde ner sina datorsystem av rädsla för millenniebuggen. Kom ihåg den som skulle orsaka kravaller på gator och torg därför att folk skulle inte få ut sina pengar från Försäkringskassan och liknande. Då körde vi igång vårat nya system. Men vi ville bygga upp en rejäl medlemsstock så att vi skulle börja våga tjäna pengar. För man får inte glömma på den tiden så hade ju alla växt upp med ett gratis internet. Det vill säga det var ju helt riskkapitalfinansierat. Innan år 2000 så var det ju ingen som frågade hur ska ni tjäna pengar på någonting. Utan det var bara bygga upp så mycket användare som möjligt. Så får vi bry oss om det där sen. Den dagen när sorgen. Så var det inte riktigt för oss, utan vi gjorde ju det här i mångt och mycket i dotcom-kraschens eftersvallningar. Intäkter var viktiga och vi kunde inte hantera låtsaspengar, utan vi var tvungna att se hur skulle man kunna tjäna pengar på det här. Och det var en väldigt bra skola. Det gjorde också att vi ungefär 2002, när vi insåg att nu har vi inte så mycket pengar kvar längre. Nu måste vi lansera det här som vi vill tjäna pengar på. Vi hade inte i tillräcklig utsträckning lyckats motivera annonsmarknaden till varför de skulle annonsera på Lunastorm. Och det stora problemet var att ingen ville annonsera på internet. Så vi fick åka runt och mässa för marknadschefer och mediaförmedlare och helt enkelt bedriva någon slags lobbying för att först få kunder att annonsera på internet, att öka acceptansen för det. Och sen på något sånt här obskyrt som en community. Därför alla tyckte det var spännande det här att man kan marknadsföra sig väldigt målgruppstyrt. Det man kan göra på Facebook i rader, du kan välja ut en väldigt tydlig målgrupp och intressebaserat och demografiskt på ålder och kön. Det var en standardprodukt hos oss 2001. Där kunde alltså en annonskund helt enkelt ställa frågan, vi vill nå 18-åriga tjejer från Skåne som har det här intresset. Hur många kommer vi att nå med frekvens 3 under vecka 78? Liksom?
Och det kunde de få svar på exakt via ett system vi hade byggt. Men annonsmarknaden var inte mogen än för oss. Vi var rädda för att lansera premiumtjänsterna. Det vill säga att du betalar för något själv ur egen plånbok för att använda Lodansson. Och det var just det här att folk hade vuxit upp med ett gratis internet. Vi trodde att det är. Vi var rädda för att det skulle bli ramaskri. Det här var ju i, vad ska vi kalla det? Napster, kassatider, när inga ungdomar betalade för musik längre. Och skulle vi då komma med en digital tjänst och ta betalt för, ja, luft lite grann, så trodde vi inte att det skulle tas väl emot. Men vi hade fingret mot strupen, vi var tvungna att göra någonting för att få in intäkter. Så vi dammar av en plustjänst som vi hade skissat på och lanserade den på bara någon vecka. Därför att det var så pass brådis. Och vi marknadsförde inte den, utan vad det handlade om det var att du fick en möjlighet att kunna styra mer hur andra uppfattade dig på sajten med färg och form. Du kunde styra mer hur din profil kunde designas. Slags ego-boosting-verktyg. Och jag började sminka mitt grupin som det hette, för det hette Lunarsmink, det här verktyget. För övrigt, Lunas, de var fullt av sådana uttryck. Jag sminkade mitt grupin så att det så häftigare ut än alla andras. Och så gav jag också den möjligheten till några fler tongivande vanliga medlemmar. 10-15 pers kanske. Och det gjorde att produkten spreds. Att folk började snacka om det. Hur får jag det här? Slags väldigt tidig form av grillamarknadsföring. Vi hade inte så mycket som en reklambanner, eller du kunde inte ens nå det från menyn eller någonting. Men på 2 veckor så hade vi 100 000 månadsprenumeranter på den här tjänsten. Och på samma tid så hade Lunarstorm blivit ett lönsamt företag. Så i slutändan efter det, så till slut så lossnade även annonsförsäljningen. Och Lunarstorm blev top of mind. Alla stora varumärken som skulle marknadsföra sig mot ungdomar gick först till Lunarstorm. Och gjorde någon form av större kampanj. Och annonsintäkterna stod för ungefär 60% av intäkterna och premiumtjänsten för 40%. Och tänker man en premiumtjänst idag, tar du flickr.com. Det är en ganska typisk freemiumtjänst där du större delen är gratis och så har du en frivillig betaltjänst för att få lite plus plus. De brukar konvertera ungefär 5% av gratisanvändarna till betalande kunder. Vi lyckas få till att 30% av Sveriges ungdomar betalade för Lunarstorm varje månad. Och det är ganska unikt. Jag förstår inte riktigt hur vi lyckades med det, men vi arbetade extremt mycket med olika typer av churn och konverteringsgrader och liknande. Och tittade framförallt mycket på bara en sån grej. Hur lång tid tar det från att ett pro-abonnemang går ut tills att du förlänger det igen? Ja, då såg vi att det tog 11 dagar. 11 dagar som de inte betalar. Så är det en tråkig sån här datamining-grej man kollar på i databaserna. Okej, här har vi ett problem. Kan vi minska det? Ja, så minskar vi det. Och så tjänar vi jättemånga miljoner på att bara göra en sån tråkig grej. Vad hade ni för omsättning under den här tiden? 90 miljoner hade vi som bäst. Och jag tror den svenska verksamheten gjorde väl en 25 miljoner vinst på det eller något sånt. Hur många var ni i början? I början var vi väl högst 5-6 personer. Sen växte det till 75 personer som mest. Sen skalade vi ner det lite ytterligare för det behövdes inte. Det är lite svårt att man har växtverk och alla avdelningar behöver mer personal. Men frågan är, vad gör alla? Är det viktigt det som alla gör? Så det får man försöka utvärdera hela tiden. Är det någon av dem som var med på den tiden som gör någonting som man skulle källa till nu? Förutom du förstås. Det är väldigt många människor som har fått en riktigt bra kickstart med Lunarstorm. Dels i mediebranschen. Vi har en kille som var oerhört duktig. Han var utvecklingschef ett tag. Han startade Pixlr.com efteråt. Och sålde till Autodesk. Och blev glad. Han lanserade en ny tjänst igår. Där man kan kolla upp bilregistreringsnummer.
som är spännande. Det blir säkert framgångsrikt. Vad har vi mer? En av grabbarna var... Nej. Jag kommer inte på riktigt nu. Väldigt många har fått en riktig karriärpuff, alltså i konventionella branscher. TV-branschen, mediebranschen och så vidare. Därför på något sätt så har folk alltid beundrat de som har varit med under den resan. Därför att Lona som revolutionerade så mycket och ritade om kartan för så mycket grejer. Till och med så den fick en guldäggsplakett. Det är en sån här Grand Old pris på guldäggsskalan. För att vi jobbade innovativt med kommunikation överhuvudtaget. När vi kom till annonskunderna då i början så var det ju ingen som ville annonsera hos oss. Utan vi fick ju verkligen, vi kunde inte komma och säga att här har vi en annonsplats, säger så stor. Det kostar så mycket om du vill annonsera på den platsen. Utan vi var ju tvungna att komma med nya kreativa grepp. Där annonsören kunde liksom kommunicera med användarna på ett helt annat sätt. Oftast inte genom monolog utan dialog, att användarna kunde feedbacka. Det kunde vara någon bank som ville utforma den nya ungdomsbanken på nätet. Som skapade helt enkelt funktionalitet på Lunarstorm. Och då hade Coca-Cola som sponsrade Guru under många år. Där användarna röstade fram de coolaste krypinnen. Egentligen de största, åtminstone 15-20 största varumärkena i Sverige. Hade någon form av nästan fast funktion på Lunarstorm. Hade du tänkt dig det när du drog igång vare sig Styleplace eller Lunarstorm? Nej, det hade jag inte ens en tanke på från början. Men däremot när vi hade uppnått det här att få in en massa användare. Då tänkte jag nästa steg, det är hur 17 tjänar man pengar på det här. Det blir nästa utmaning och det blir också det som blir spännande. Dels, men det är ju så att erbjuda någonting gratis till folk och få dem att uppskatta det. Det är ju en grej, men det är relativt enkelt. Men att få någon att plocka fram plånboken, det är betydligt svårare. Både bland användarna och bland annonskunderna. Så det blev den stora fascinationen. Så jag var ju väldigt involverad i framtagning av olika typer av internetkampanjer och sånt. Hur tänkte ni från början? Vad var målgruppen för Lunarstorm? Målgruppen var, jag kan säga, kärnmålgruppen var gymnasieåldern. Lite svagare i högstadiet och lite svagare i högskoleåldern. Men det var bland de aktiva användarna, det var alltså 80% av alla ungdomar mellan 12 till 24 år. Sen fanns det väl 200 000 personer som var över 25. Men man kan säga att peaken var 17-18 år där. När det här var som viktigast. Och kanske när identitetsformandet är som intensivast i den åldern. Och varför valde ni den åldern? Var det just för att ni tänkte att här skulle finnas de möjligheterna? Det var bara rent intresse. Det är roliga människor. Jag tycker den åldern var jäkligt rolig och intressant själv. Men det är också då det är som viktigast. Det är då man använder de här verktygen som mest. Och så är det ju även idag. Hur jobbade ni när ni skapade Lunarstorm? Utseendemässigt, språkmässigt, tekniskt? Hur jobbade ni fram det som det blev? Det är mångt och mycket min sjuka fantasi. Det är mitt språkbruk. Jag skrev all copy. Jag gjorde i princip all formgivning. Ritade du Bjarne? Jag ritade Bjarne. Jag kan inte rita. Så det är mycket min knasiga fantasi. Och så är det någonting som itererade. Ofta var det att man tog fram en funktion. Så kollade jag väldigt noggrant på hur den användes. Vilka stigar trampar användarna upp. Det var inte sällan att de använde det på ett sätt jag inte hade lyckats förutse. Ofta sätt som kanske var ännu intressantare än min ursprungsidé. Och då kan man underlätta genom att förändra funktionen så att den bättre passade det här nya användningsområdet. Men så sprang man också på problem där användarna använde funktioner på ett sätt som var jäkligt negativt. Det vill säga att de kanske var elaka mot varandra. Och så fick man förändra utifrån det. Varför orange och turkost? Jag vet inte. Det var bara någon idé jag hade. Och det är ju två färger som absolut inte funkar ihop egentligen. Men de är väldigt distinkta och det blev väldigt starkt varumärkesvärde i dem. Det är, jag tror under de här åren så samtliga skärmar i samtliga skolors datorsalar var den här orangea färgen. Hur många servrar blev det till slut?
Ja, från en server till 100 servrar. Var stod de i början? Alla först så stod de ju i någon säljares kontor på min webbyrå, stod den första servern. Sen flyttade de till Göteborg och sen till Stockholm. Vad fick du för reaktioner när du i början berättade vad du gjorde? Hur menar du? Alltså om du skulle försöka förklara för folk så här, att men det här är vad jag gör, jag bygger ett community för tonåringar. Fattade folk vad du höll på med? Nej. På 90-talet och sen i början av 2000-talet. Om jag förklarar för min mamma vad jag gjorde så sa jag bara att jag håller på med data. Och det säger jag fortfarande. Men för övriga så folk fattar inte det här med communities i och med att det var ju den första. Och de har ju ingen begrepp om det här. Många tyckte det var onaturligt att umgås via nätet. Och vi fick ju jobba mycket med de vuxna överhuvudtaget för att försöka få dem förstå varför det här var så viktigt för deras barn eller elever och vad det nu kan vara. Och det är egentligen först för säg 3-4 år sedan som vuxenvärlden faktiskt förstod vad alla ungdomar gjorde för 10 år sedan. Nu har poletten trillat ner för nu sitter de själva här och outar sig med sina bilder på Facebook och gör allt det här som man inte ska göra på nätet och så vidare. Vad tänker du på för milstolpar under ditt arbete med Lunarstorm? Milstolparna var naturligtvis när det blev ett företag och jag fick betydligt större möjligheter att kunna förverkliga de här idéerna som jag gick där och funderade på men hade inte tid att tillverka. Och en annan milstolpen var just när vi lyckades ta betalt på nätet utav användarna. Det var ju väldigt stort osäkerhetsmoment. En annan milstolpe var när Lunarstorm blev en egen artikel i Nationalencyklopedin. Det var stort. Vad har du för minnen från liksom inne i community? Vad gillade du bäst? Jag höll på mycket med, jag tyckte väldigt mycket om WhatsApp-frågorna. Det var en sån här daglig fråga som finns på alla mediesajter. Skillnaden var att det var ungefär 160 000 personer som svarade på den frågan varje dag. Och det gjorde också att man kunde bryta ner ett svar till vad tycker gymnasiegrabbar i Säffle liksom? Var det oskärpa eller? Nej. Men syftet var egentligen med WhatsApp-funktionen var ju inte att ta reda på en massa information från användarna enbart. Delvis var det för att jag ville ha fingret på pulsen. Jag ville ha koll på vad den här målgruppen tyckte och tänkte så jag kunde göra en bättre Lunarstorm. Men till syvende och sist var det främst diskussionsnäring. Vi ställde en fråga, du fick ta ställning och sen ledde det vidare till ett diskussionsforum. Där du kunde utveckla varför du resonerar på det sättet. Var du också tvungen att vara lika aktiv för att få de här poängen som man fick för allting man gjorde? Eller hade ni som jobbade där automatiskt full pott jämt? Alla som jobbade där hade 100 extra statuspoäng. Men det var ju många som klodde. Jag hade inte högt statuspoäng. Men, och ändå var jag väldigt aktiv, utan det var helt vanliga medlemmar som hade de högsta statuspoängen. Varför hade ni de här statuspoängen? Det var helt enkelt att det är lite svårt på nätet att utöva en social kontroll. Det vill säga att det som du gör i vanliga livet, det får konsekvenser om du inte sköter det. Hur ska man då göra på nätet när man känner sig helt anonym och ja, du kan göra nästan vad som helst och inget kan hända. Då tänkte vi att om man kunde på något sätt premiera ett så att säga, normalt svenssonbeteende lite grann. Det vill säga att för varje inloggning, varje gång du loggar in på Lunarstorm, minst eller max en gång om dag så fick du en statuspoäng. Om du skrev ett diskussionsinlägg så fick du en statuspoäng. Skrev du 20 diskussionsinlägg fick du inte mer statuspoäng utan du fick liksom sådana här svensson, minsta gemensamma nämnare. Och när du har byggt på det här ett tag så blev det här prestige i att hög statuspoäng. Dels visade du att du hade varit med länge, du kunde mycket om Lunarstorm. Vilket var väldigt viktigt när vi lanserade Pro-tjänsten. För det blir folk verkligen proffs på att designa coola krypin och hjälpte varandra. Och de blev lite kungar i klassen, de här som kunde det här. Men hade du då hållit på i 2-3 år och hade över 1000 i statuspoäng.
Uppstår det då någon situation där du behövde fundera lite grann, ska jag säga det här elaka eller inte? Så valde folk oftast att inte göra det, därför att då visste de att då kunde statspoängen ryka eller de kunde förlora sitt konto och vi fick börja om från början. Så statspoängen var egentligen helt betydelslös, du kunde inte växla in den, omsätta den i pengar eller bonusar eller någonting, utan den bara fanns där. Men den kunde förverkas om du inte skötte det. Verkade det som att det funkade? Ja, den hade väldigt positiv inverkan. Jag tror vi hade ju 6 heltidsanställda som bara jobbade med trygghet på sajten. Hade vi inte haft statuspoängen och utformat funktionerna ganska så väl så hade vi säkert fått ta 50 pers. Nu pratar du om det här att användare använder sajten på sätt som ni inte hade tänkt er. Vad tänker du på då? I mångt och mycket webbfunktionalitet är ju ofta att du har någon form av formulär där man matar in någonting, text eller laddar upp en bild eller någonting. Så lagras det i databas och sen presenteras det på olika sätt för olika målgrupper utifrån olika urval. Och där såg jag ofta att folk kunde använda exempelvis bara diskussionsforumen. Ja, det var någon som drog igång köp och sälj, nästan som Blocket, i ett vanligt diskussionsforum. Så de kunde dra igång vilken verksamhet som helst eller organisera sig kring när någon drog igång någonting kring mobbing. Och vi tänkte att diskussionsformer var inte riktigt lämpliga för det här. Det blev rätt krångligt för användare och brukare på det här sättet att engagera sig. Så då startade vi en ny funktion som heter klubbar. Man kan säga att det är som fanpages på Facebook. Där vem som helst kunde starta sin egen community på Lunarstorm. Där han kunde samla medlemmar, ha egna diskussionsforum och liknande. Och där startades ju en jäkla massa olika typer av engagemang kring det här som drog till sig 10 000-tals, 100 000-tals användare. Var det någon funktion som du trodde skulle gå bättre än den gjorde? Jag får nog fundera lite. Jag skulle nog tippa att vi utvecklar väldigt mycket funktionalitet och jag skulle nog säga att majoriteten funkar inte bra. Så är det. Man får prova sig fram. Hur många vänner hade du som mest? Jag hade nog inte så mycket vänner. Jag kommer inte ihåg. 200. Varför gick du vidare? Efter 10 år så var jag ganska trött på det. Jag tyckte att alla röda mattor var utrullade. Det var inte samma tuggmotstånd riktigt. Utan det blev lite tråkigt. Så jag slutade. Och har du ångrat det? Nej. Vad kände du när Lunarstorm lades ner? Jag kände inte så mycket, utan den hade ju gått långsamt neråt under många år. Jag slutade 2006 och den lades ner 2011 tror jag. Så den gick ju långsamt neråt och gjorde som ett antal gånger och bytte namn till och med någon gång. Det var ganska naturligt. Kanske hade det varit mer chockerande om det skett över en natt bara. Vad tänkte du om att avslöjades i förra valet att Centerpartiet tyckte att man skulle ragga väljare på Lunarstorm? Jag såg det. Det gäller att hänga med. Vad tänker du när du ser sociala medier och communities idag? Jag tycker det är fortfarande, det är rent privat så använder jag det precis lika mycket som jag har gjort hela tiden. Jag använder Facebook framförallt, vilket jag fullständigt briljant sagt. Jag använder inte Twitter och inte Instagram, utan jag är fokuserad på Facebook. Där har jag liksom hela min kompiskrets och där kan jag sköta allting. Jag är väldigt aktiv. Varför bara Facebook? Det har väl blivit min kanal och det är mycket, mångt och mycket den privata kanalen där, alla ens vänner. Jag kommunicerar inte så mycket externt som man kanske gör med Twitter eller att man har massa följare på Instagram. Borde det finnas statuspoäng på Facebook? Jag tycker Facebook har missat ganska många bra grejer som de borde ha. Framförallt borde de fokusera mer på hur träffar man nya människor. Det är de jättedåliga på. Utan Facebook handlar ju framförallt om att samla alla de människor du känner eller har känt genom åren. Men du träffar inte så mycket nytt folk och det är lite synd. Det tror jag att det finns ett behov av.
Och det tillfredsställer Lunarstorm väldigt bra. Vilken funktion var du mest nöjd med på Lunarstorm? Den funktion jag var mest nöjd med, det var nog profilen. För det var liksom centrum i allting. Profilen där du kunde berätta vem du är, vad du tycker och så vidare. Det i kombination med gästboken. Och det var också det som hade mest trafik. Det var det som var mest populärast. Och märk väl, nästan alla Lunarstorm kärnfunktioner, man säger de 10 viktigaste funktionerna, de har funnits ända sedan Starplay Start 96. Så det är de som har varit de allra viktigaste hela tiden. Det är bara att de har förfinats, förbättrats. Finns det någonting som du känner att ni gjorde fel? Jag kan tycka att vi var, under vissa perioder var vi lite för kommersiella. Det var lite för mycket reklam på sajten och så vidare. Jag hade en jättesmart tanke, men den försvann här. Hur såg en vanlig dag ut för er på liksom Lunarstorm HQ? Ja, det varierar lite. I början så var det väl så här typiskt webbnördigt. Man kom dit på morgonen och så fick man ibland åka och hämta någon programmerare som inte kom upp på morgonen, som hade jobbat lite för sent. Vi hade väldigt, väldigt mycket kul. Men det var hård press. Det var mycket att göra hela tiden, men alla hade riktigt kul och alla var kompisar. Alla umgicks även privat i olika konstellationer hela tiden. Men sen blev det större företag och då blev det lite jobbigare, man faktiskt inte kom ihåg riktigt vad alla hette. Men fortfarande hade jag någon slags sammanhållande roll att sprida företagskulturen. Något som var väldigt viktigt var ju att alla som jobbade på Lunarstorm skulle ju använda Lunarstorm. För att de skulle ha en respekt för medlemmarna. Det var lite grann så att om vi införde någonting som folk inte tyckte om, då fick man reda på det i sin gästbok. Och det var inte alltid så roligt och det kanske inte alltid var så välformulerade inlägg heller. Men då fick man verkligen smaka på konsekvenserna av de negativa besluten man har tagit. En annan intressant grej vi gjorde också, det var att nattetid så lades det ut ett mobilnummer. Om något hade hänt så att du verkligen började prata med någon direkt. För vi hade ju ingen personal dygnet runt. Och det mobilnumret gick alltid till mig. Och då kunde du ringa någon orolig mamma eller något barn som har rymt eller något sånt där, eller någon skitförbannad farsa. Då fick man ta det oavsett tid på dygnet. Till slut så hade jag helt enkelt inte tid att sköta det, så vi spred ut det på ledningsgruppen istället. Det vill säga att vd, ekonomichef, säkerhetschef, alla de här personerna fick turas om att ta emot de här telefonsamtalen på nätterna en vecka i stöten. Och det gjorde också att de fick väldigt bra koll på vilka effekter deras beslut får. Om man kanske sparar in på ett område och så vidare. Så det var väldigt effektivt. Hur gammal var den äldsta personen som jobbade på Lunarstorm? 56. Vad var genomsnittsåldern då? Det behöver inte vara exakt, men hur gamla var ni? Liksom? Vad var det för slags gäng som jobbade där? Sätt. Genomsnittsåldern var 25-26. Och var hittade ni personal? Hur värvade ni? Hur anställde ni? Det fanns en IT-skola i Varberg som hette LBS, som kommer från Varberg. Och, Lunarstorm Business School? Nej, faktiskt inte. Juridikskolan. Jag var den första eleven som gick där. Inte inom webb, utan som studiotekniker. Men de hade webbutbildningar och tack vare samarbete med dem så kunde vi hela tiden plocka de bästa eleverna innan de ens slutat utbildningen. Och på något sätt så spreds det där sig till slut och folk flyttade till Varberg för att plugga på LBS för att sedan jobba på Lunarstorm. De såg alltså den spännande vägen. Och så vi lockade elever till LBS och LBS ordnade elever till oss. Och det skapade ett slags ekosystem i Varberg, vilket gjorde att ja, när vi hade haft en massa anställda hos oss så blev det lite nya företag i stan. Vilket gjorde att vi hade inte bara Lunarstorm, utan så föddes Mötesplatsen.se, Sveriges största dejtingsajt. Så föddes Tappa.se som är Sveriges största viktminskningssajt. Och Procera Networks som är en Nasdaq-noterat superstort bolag som jobbar med nätverksfiltrering, tråkiga doser.
Så pass många framgångsrika och välkända internetföretag borde inte finnas i en liten kommun som Varberg. Men det är på grund av det här ekosystemet. Hur känns det att ha varit upphov till det? Det är bara häftigt, men det känns naturligt. Och jag försöker få till det här, jag är nu startgruppen och försöker få till det här i min nya ort, Motala. Och hur gör du det? Jag börjar med utbildning. Så vi har startat ett utbildningsföretag och vi har redan utbildat den första kullen och kommer fortsätta med fler utbildningar för att öka den digitala kunskapen i Motala. Och har du folk som har kunskapen och lite idéer så börjar det bubbla och då blir det lite nya företag och så kommer lite inflöde, kanske lite externa förmågor också. Och så sen helt plötsligt så kommer så kapital att söka sig dit. Men du har inte startat ett företag i Motala? Nej. Får man fråga, behöver du jobba? Ja, det måste man göra. Man måste hålla på med någonting. Behöver du jobba för att klara räkningarna? Nej. Får man fråga hur mycket du tjänade på de här åren? Jag vet faktiskt inte. Du har så mycket pengar att du inte räknar? Nej, jag har sålt vid flera tillfällen så jag vet inte. Jag har aldrig räknat ihop det. Är du rikare än Marcus Persson? Han är mycket rikare än mig. Men om du ser tillbaka på liksom den här tiden, vad tänker du idag? Liksom, känns det realistiskt att det gick som det gick? Jag tror säkert, när det gäller alla sådana här grejer, det är fruktansvärt mycket tur överhuvudtaget. Men också att man springer på rätt sorts människor som kan vara behjälpliga i den här resan. Vi har ju, i personalen så har vi haft ett antal verkligen superförmågor. Några av de bästa i branschen inom sina olika specialistnischer då. Och jag tror det viktigaste i den här framgången det var nog det, att hitta rätt personer. Ofta kom ju de via kontakter och liknande. Det var inte som så att man annonserade på Arbetsförmedlingen direkt, utan det är mycket slumpens skördar och rätt kontakter. Och jag tror inte folk inser det, men det mesta är tur. Och att den här turen ska inträffa i rätt timing också. Vi hade rätt bra timing, men man brukar säga också att man ska inte vara först. Och vi var först. Och vi är inte Facebook. Jag hade en chef en gång som sa att man måste ha tur, men man måste förvalta den också. Ja. Hur stor roll tror du spelade att ni var i Sverige? Hur bra är Sverige på sånt här? Sverige har en förutsättning i och med att vi har ganska mycket pengar. Hushållen har det ganska bra. Vi har haft hem-PC-reformen som har varit oerhört betydelsefull. Ganska bra bredbandsutbyggnad. Och det påverkar naturligtvis. Sådana tråkiga grejer som fiber och bra ADSL gör ju att folk sitter den här lilla stunden extra framför internet. Och det gör att då gör man den här lilla extra grejen och kanske får den här extra idén. Det händer saker. Men sen tror jag, just när det gäller sociala medier, tror jag det kan ha varit avgörande att vi är lite blyga. Att umgås via sociala medier är ett ganska befriande sätt att umgås. Det tror jag inte man ska underskatta. Är Sverige fortfarande bra på internet och entreprenörer? Sverige är jättebra på internet, på internetutveckling. På vad gäller entreprenörskap är vi sämre än USA, därför att tyvärr så är det som så att kapitalet är alldeles för försiktigt. Man får inte göra fel i Sverige och de som har pengar är väldigt försiktiga med sina pengar, till skillnad från i USA. Och det gör ju att det skapar ju kraftigt hinder. Om du tittar på, så det har gått nästan 10 år sedan du lämnade Lunarstorm. Vad skulle du säga om utvecklingen av internet i Sverige under den tiden? Säga vad då? Nej, men vad tänker du om vad som har hänt med liksom Sveriges internetutveckling? Jag kan väl tycka att det har gått lite långsammare än vad jag hade trott. Även om jag väl vet att allt tar mycket längre tid än vad man tror. Jag trodde att det skulle ha hänt lite mer. Men jag tror det mest spännande i hela internetutvecklingen, det var mobilkameran. Det är det som födde hela Facebook, tror jag. Det är orsaken till att Facebook är så stort. Därför att folk tycker inte om att skriva. Det är jobbigt och många kan inte stava och det är pinsamt att publicera det inför vännerna.
Men att uttrycka sig via bild på olika sätt. Det är det som gjorde att hela den här sociala revolutionen verkligen lossnade på allvar. Och tyvärr kommer ju den efter Lunarstorm. Varför är vi i Sverige tidiga på att haka på saker då? Utöver att vi inte vill prata med varandra. Men det är för att vi är före i mycket. Vi kan hoppa på mycket trender. Det är för att vi har pengar. Vi har råd att vara lite early adopters. Men vi har också bra uppkoppling och liknande. Ta USA, ta Kalifornien som exempel. Det här att ha internet i mobilen, det är nästan omöjligt. Det går inte. Och det är helt fascinerande att där sitter Facebooks utvecklare och tar fram mobilappar, men de kan i princip inte använda dem utanför huset. Vad hoppas du på de närmaste 10 åren? Ja. Jag återkommer nästa vecka. Okej, så här då. Om dina barn är tonåringar om 10 år, vad tror du att de gör på internet? Jag tror att det finns inget som heter internet längre. Det använder man inte som begrepp. Utan att man har flödande information i alla kanaler kors och tvärs. Det ser man som ganska självklart, ungefär som du har rinnande vatten i kranen. Du kanske inte ens betalar för internetuppkoppling. Utan internet finns precis som du har ett proppskåp och rinnande vatten, så finns det där. Utan det är tjänsterna då, i och med att vi kommer att kunna ha betydligt snabbare internet. 100-falt, 1000-falt, 10 000-falt kanske. Så kommer man kunna göra så mycket fler saker som är begränsande. Men det där kommer ju ganska stora kliv och de kommer inte så jätteofta. Bara det här med att vi nu kan titta på TV med hjälp av internet, med Netflix och Play och liknande. Det är egentligen först nu som det går. Man har alltid kunnat kolla på frimärkstora Real Player streaming redan 96. Men det var ju inte njutbart. Så det är egentligen att det kommer i kliv och man vet inte riktigt vad det beror på alltid. Det kan vara att branschen rör på sig, en tv-bransch till slut vaknar till. Eller något tekniksprång som kommer ganska plötsligt. Hur kommer du tänka när dina barn vill hänga på olika sociala medier? Det är klart de ska få göra det. Självklart. Men däremot så kommer jag ha ett litet vakande öga ändå. Så att de umgås med rätt folk. Precis som i vanliga livet. Jag ser inte någon skillnad egentligen. Hur stor tid tillbringar du en vanlig dag på internet? Jag är ständigt uppkopplad i och med att jag jobbar med internet. Brukar väl i allmänhet ha Facebook i bakgrunden hela tiden också. Om du... Skiljer du ens på kontorstid och fritid? Nej. Eller jobbar du jämt? Ja. Vad tycker du är det bästa med internet? Det bästa med internet är just det här att du överbrygger geografiska avstånd. Och gör du det så överbrygger du inte bara metrar och kilometrar, utan du överbrygger också olika typer av grupperingar. Människor som normalt sett kanske inte tillåts umgås i det vanliga livet. Du har en ganska hård segmentering i skolklassmodellen. Folk som bor i olika bostadsområden som inte möts över gränserna, men de gör det lite grann mer på internet. Framförallt gjorde de det på Lunarstorm, men inte i samma utsträckning på Facebook. Därför att man främst umgås med de man redan känner. Vad är det sämsta med internet? Det är väl att det finns någon form av anonymitetskänsla som kan vara väldigt bra ibland när man söker stöd för någonting jobbigt. Något sånt att man vill kunna prata om saker som man inte kan prata med vännerna om exempelvis. Men då är också nackdelen att det är lätt att man använder alldeles för hårda ord därför att man känner sig lite anonym. Och så tänker man också att det är så lätt att kasta ut sig det där, och det står ju på internet, så den som tar emot de här hårda orden kanske inte bryr sig så mycket. Men det kanske man gör. Behövs lite mer statuskontroll. Ja, statuspoäng på internet. Men om man tänker så här, det har gått 25 år sedan du hittade någon form av kommunikation i sladdar. Vad är det bästa som hänt dig på den tiden? Jag blev ju deprimerad 25 år sedan. Alltså jag började hänga på internet för 20 år sedan, så jag är med dig. Vad var frågan? Om du tänker så här, vad är liksom det coolaste internetaktiga som har hänt på de 25 åren?
det coolaste på internet, det är ju sociala medier. Det är det som har betytt mest och kommer att ha betytt mest när man skriver historien, tror jag. Mer än allt vad streaming och radio och tv och musik överhuvudtaget. Det är sociala medier, att på något sätt, man kan väl säga att i gamla bondesamhället då umgicks man rätt mycket. Man hade stora familjer, man hade mycket kunskapsöverföring människor emellan, generationer emellan. Sen kom industrialiseringen, folk samlades i stora städer som Stockholm, men i varsin liten lägenhet och umgicks inte längre. Men sociala medier har på något sätt gjort att människorna har fått varandra tillbaka. Gud vad fint. Måns Jonasson undrade, vet du hur Lunarstorm har arkiverats? Går det att, liksom, skulle det i teorin gå att så här, få tag i alla gamla profiler om man skulle vilja? Problemet med Lunarstorm är att Lunarstorm var så stort så att det finns inte någon hårddisk som någon kanske i personalen, nej jag drar en kopia bara. Utan Lunarstorm låg på en hårddisk som var lika hög som taket och så bred och kostade 3 miljoner kronor. Där låg Lunarstorm. Och så var det väl 200 hårddiskar i den. Så det kanske kan finnas någon form av backup av vissa delar av typ dagböckerna eller profilerna eller vad det nu kan vara, gästboksinläggen. Men det är svårt. Jag har faktiskt ställt frågan till en kompis som höll på med driftgrejerna, en gammal kollega. Men jag har inte fått någon svar än. Vad tänkte du när Facebook kom, typ 2006-2007, precis när du hade liksom lämnat? Facebook var ju väldigt litet då, utan när jag slutade då, ett tag efter det, då började folk märka av att det var lite sämre fart på Lunarstorm, lite tråkigare, inte samma engagemang från personalen. Därför det var inte bara jag som slutade. Även vd slutade och inom ett halvår så hade ett antal nyckelpersoner till slutat och då försvann mycket av energin i sajten. Och det märktes och då började en del användare flytta till bidragboken istället. Så den blev den nya svarta och sen köpte Lunarstorm upp bidragboken förvisso. Men väldigt många samlades där och långsamt så dog Lunarstorm ut och det var egentligen bidragboken som fick smaka på Facebook sen. 3-4 år senare, på riktigt allvar, när alla hade Facebook. Vem tänkte ni på som er största konkurrent? Var det MySpace eller var det LiveJournal eller var tittade ni på med fasa? Våra största konkurrenter, det var egentligen allt annat man kunde göra på internet. Vi var 3 gånger större än närmsta konkurrent, så det var väldigt stort avstånd. Utan vi tittade framförallt vad skäl uppmärksamhet. Dels var det tv. Men också andra saker man gör på nätet, spela spel och liknande. Så det var våra största konkurrenter. Tiden. Önskar du någonsin att du hade fortsatt jobba med communities på samma sätt? Nej, jag var lite trött på det. Att jobba med det. Däremot privat så kommer jag nog alltid fortsätta med det. Jag tycker det är jättekul. Har du någon mjukis Bjarne? Ja. Fortfarande? Mm. Kan du förklara för dina barn att det har funnits en tid innan internet och att du liksom var med och byggde? Förstår de vad du har gjort? Eller är det så självklart för dem? De är så pass små än så länge, men när de blir tillräckligt stora för att begripa så tror jag inte att de kommer att begripa. Det är ungefär som vi skulle förklara varför man måste spola tillbaks ett band när man har lyssnat på musik. Det är fullständigt barock.